favoriterna kan inte hänga i tredje spår, fjärde spår, första sväng. Det tror jag inte för att vara först i mål. Precis, vad det jag tänkte, som har lett upp minus, så är spår 8. Det är inte kanon, det kan kosta att komma till det. Han kan göra ett jättebra lopp, men jag håller upp bara att han löser det för dagens spår. Och sen 6 hållklick vet vi inte alls hur han står sig för dagen. Han gör ju debut nu och ifrån sen i juli, och vi vet ju när Timo Nummer säger att han är väl förberedd, ja då är han ju väl förberedd. Han tar ut honom på V75 direkt. Å andra sidan, ni som inte är på Åkling, sitter en liten försiktigare kusk, Örjan Kihlström? Ja, det är det ju. Men om han vet vad han sitter bakom, han har fått bra rapporter från stallet, då kommer han ju förvalta det på bästa sätt. Och Åkling är ofta den som har kommit vass till slut när han har vunnit och har varit med i framgången. Han är inte så starsnabb, så frågan hamnar från start. Åtta är precis som favoriter, då är Kvicke han med. Ja. Han har lärt sig öppna betydligt bättre nu när han har hållit sig lugnare. Göran, dags för avslutning på V75. Ni som är med, om ni är det, lycka till. Nu kör vi näst högsta klassen. Silverdivisionen, lång distans, 2640 meter. Sprisisu allra längst ut i det främre ledet. Galopp direkt för favoriten 8 Sprisisu. 8 Sprisisu hittar benen men har tappat markposition. Samtidigt som Peter Lindes får en rejäl smör på 3. Martin DeVos som till och med tar hand om täten en gång till den första kurvan. Hur många hade trott på det? Nej, det var ju inte så där speciellt väntat i alla fall. Och det är kul att se den här Martin DeVos som ser så, inte så bra ut innan. Men sen när det blir lopp, då är det en helt annan häst. Som heter i andra spår 4 har hos Rockland, väl Vicky för Ulf Olsson. Peter Ottersson kommer smita ner i andra ytter med 5 Pastor Power, 500 meter efter 1.09,6. Bakom ledaren hittar vi ett Only One Winner, 3 på innen över 9 Sevilla. Sedan i tredje ytter 2 Great King White, 4 ytter 11 Parkinson Face, 50 ytter 6 Hawcliffe. Andra sist i andra spår 7 Illuminati. Förändrade villkor för det här loppet och det blir rena rama taktikloppet. Ja, det blir ju verkligen. Nu får se vad Erik Karlsson väljer att göra nu. Det ser ut som att han är på väg att backa sig ut i andra spår och frågan är om han tänker att påbörja något avancemang inom kort. Just nu så är det inget speciellt tempo alls på loppet, utan han får bestämma precis som han vill där framme till Tringis. 14.3 första tusen efter 19 tempo i 500 meter. Det var en rejäl dämpning och han fortsätter ju att köra ganska långsamt. Och med 8 i Sprisisu som har lämnat ett sådant handikapp, vi har skrivit Peter Ingves har störst respekt för enligt ditt sätt att se på det. Ja, nu inbjuder han ju till att göra det till ett mer strikt betonat lopp än vem som är starkast. Och då kommer Erik Karlsson med Sprisisu. Peter Ingves med nu så kommer han ju att skruva upp tempot när han ser att Erik Karlsson är i tredje spår så att han verkligen får kämpa där ute. På väg upp till passeringen för 1500 meter, ut då från andra spår, 11 Partisan Face, ut även från andra ytter, 5 Pastor Power, 1500 meter efter 1.14,8, 5 Pastor Power, fram utvändigt och ledande 3, Martin DeVos också varit i tredje spår, 11 Partisan Face, 8 Sprisisu, 3 i tredje spår, 7 Illuminati, med 900 meter till mål, ledning för 3, Martin DeVos, snett ytter, 5 Pastor Power, och 3 hästar jobbar vidare ut i tredje spår, hur ser du det? Ja, det blir ganska bra nu för Erik Karlsson och Sprisisu som i alla fall fick lite draget där av vad det är på linje, även när de sju Illuminati och nu galopperar de sju Illuminati. Nu vrider Erik Karlsson på, han var inte... på linje gick ner i andra på utvändigt, då det som fortsätter i tredje spår. Och 2134,3 och Martin DeVos dundrar på det framme i huvudet för 5 Pastor Power. 8 Sprisisu gör ju en storartad upphämtning och Erik Karlsson har alltjämt kvar att åka med. Bakom tätning och ett Only One Winner, fram som 59 Sevilla, där bakom kommer också Skylde med Nanti tillbaka. Pastor Pappa har gjort sitt först in på upploppet, kommer 3 Martin DeVos, 3 Martin DeVos leder för ett Only One Winner, 8 Sprisisu lägger ut 9 Sevilla, Martin DeVos alltjämt med någon längd igår och 9 Sevilla provar, alltjämt med någon längd fram, det blir 3 Martin DeVos som hittar ett nytt vapen i sin arsenal, nämligen startstabeten och vinner utan bekymmer. Ja, det var verkligen bekymmersfritt för han fick bestämma helt och hållet hela loppet, men han var jättefin hästen och mycket spring kvar i benen. Jag trodde han var speciellt trött efter det här. Det såg inte så ut i alla fall. Martin var boss i sista avdelningen. Peter Ingves vinner, men ni vill prata med en annan häst. Ja, vi går tillbaka till favoriten 8, Sprisisu som gör alltså, det är loppet. Man får gå hem och titta på det. Det är loppet. Det ska inte gå alltså. Han... Ja, och här har vi
en kusk i form. Vad säger du, Peter? Jag menar, han är ju ingen lopp i torsdag. Nej, men både idag och igår. Ja, absolut. Nej, men det går bra när man får köra såna här fina hästar. Så är det toppen. Och vad tänkte du här när slaget gick? Ja, jag ville ju vara med, så jag sa här en natt. Let's go. Men den här snartsnabbheten har ju inte varit i närheten av och visat upp tidigare. Ja, men han har väl alltid haft bakspår också, så han har inte kanske fått visa det. Men grattis, Erika. Så, nej, det var toppen att komma dit. Och sen var han lite varsnod där. Och kanske jag körde lite försatta första varvet där, men i alla fall. Så var du orolig, satt du och funderade på det? Nej, ja, det är 2-6, och de tog inte lika på så mycket. Men samtidigt, jag hade ju peppat upp han i starten, så då är det lätt att... att de började ta i, alltså. Upploppet ner då, Peter? Ja, jag såg att Erik kom ju där i tredje spår och samtidigt så var jag inte rätt för den jag hade ryckt medan, så jag försökte rycka lite och de närmade sig i sista biten, men du vet, han hade ju lika på som sagt lite i början där, så det var kanske det då. Hur långt tror du att den här går? Ja, han är ju säkert, det kommer nog säkert gå upp i gullvisionen och det gör han. Hur skulle du sammanfatta din karriär ihop med den här hästens tränare, Petri Purro? Ja, det kan jag bara kolla statistiken. Jag har vunnit rätt så många stora lopp, grabben är det. Vilket är det bästa minnet ihop då med Petris hästar? Ja, när vi vann där, vi kanske med Patot. Och det var ju nog faktiskt jävligt stort. Det att, man vet ju hur svårt det är att komma dit. Och vi har fått gjort det och vi vann faktiskt två gånger med Kommander också. Så, nej, vi har haft... mycket roligt, han har jag. Verkligen, kommande du kro alltså. Grattis till det här, Peter. Tusen tack.